Tack så mycket. Jättetrevligt att få vara här och prata lite grann om framtiden, så vill jag se det. Umeå Energi jobbar ju med utvecklingsfrågor och jag satsar lite extra på det här bolaget jag tänkte prata om, som jag tror är en god förutsättning för att ställa om till ett nytt bränsle för att istället för att fossila. Hållbarhet. Kan man ju diskutera vad det är, och jag tänkte ta ett exempel på bara det här som ni har hört de här dagarna. Är det väldigt högt eller? Nej, jag tycker jag hör mig själv. Vi fortsätter. Det linjära tänkandet, jag tror ni har varit på seminarien som jag och pratat om cirkulärt, nu är allting cirkulärt, och det har det ju varit ibland. På grund av dålig ekonomi på 50-talet så använder man grejerna om och om igen, och nu är det dags att göra det igen. Och det här, nu ska jag bara inte visa så mycket om det. Så, det ska egentligen stå så här, grön teknik som ger gammal fossilteknik möjligheter att bli grön, så att säga. Vad menar jag med det? BioEndev, det är ett företag som har utvecklat en ny teknik. Från början en spin-off från Umeå universitet. Det bygger på forskning och förädling och förgasning av biomassa. Jag brukar säga så här enkelt. Det är egentligen som att rosta kaffe. Ni vet ungefär, man gör biobränsle ganska rått och sen kommer det ut någonting som är väldigt förädlat och kompakt. Så man har en torrifieringsmaskin som det heter, som ser till att det här, det är som en pelletsanläggning fast en extra pryl i mitten som gör att det här blir ändå bättre. Jag ska berätta lite mer om det. Det grundades av två forskare. Våra båda är fortfarande delägare. Umeå Energi har ju lagt in mer pengar för att stödja hela den här utvecklingen. Så idag, från att gå från en liten pilotanläggning, så finns det ändå en demonstrationsanläggning i Holmsund i hamnen i Umeå som är på ungefär 15 000 årston, vilket man kan visa hur det ska se ut i verkligheten. Är det tillräckligt stor, även om en stor anläggning bör vara 10 gånger så stor. Och så de forskarna äger fortfarande knappa 30% och Umeå Energi äger drygt 70% av det här företaget. Och vi är en katalysator, det tror jag är viktigt att säga. Vi vill få in nya ägare, och just nu håller vi på med en kommersialisering där det finns intressenter från hela Europa. Så just nu den här sommaren är det ett intensivt arbete för att få in nya. För vi vill inte vara de som ska äga sådana här anläggningar och sådana här företag i framtiden. Det är inte vår kärnverksamhet, men det är väldigt viktig teknik. Och det är viktigt för regionen att få utveckla det här. Och vi är jätteglada att det finns ett initiativ till och med att bygga en större anläggning nere i Holmsund. Från en finsk investerare som lägger ner projektpengar på det nu. Driver den största biokoanläggningen i norra Europa faktiskt. Det har varit 50 initiativ för det här med torrifiering i världen. Det finns ett par, tre stycken kvar, varav vi är ett. Och det visar på att den här tekniken som vi har jobbat med har varit fantastiskt framgångsrik. Så vi producerar en fantastisk fin pellets. Utmaningen för biomassa är ju att det är stor bulkvolym, det är blött och svårhanterligt, det är lågt energiinnehåll och det är dyrt att ersätta kol. Man måste bygga om anläggningen väldigt mycket. Så det är en av användningsområdena är att använda det i befintliga kolanläggningar som vi har mängder av i Tyskland. Och i Finland. Just nu har pratat vi med finnarna ganska mycket för att ersätta utan att bygga om anläggningen. Det är det fina med den här tekniken. Här är några exempel på siffror. Ni kan se det här att energi och övriga nyckeltal liknar vanligt stenkol. Och det är väldigt lätt att mala den här pelletsen. Vilket man inte kan med vanlig vit träpellets. Den måste byggas om med speciella kvarnar, speciell lagring och så vidare. Den är också fuktavstötande och den är enormt lätt att mala. Så den kan köras in, rakt in i en vanlig kolkvarn, så kommer ut ett pulver som man kan använda. Och marknaden är enorm, både för vanlig eldning men framförallt för omställning från det fossila till biobränsle. Den ersätter kol, gas, olja i energiindustrin. Den kan ersätta kol i industriell användning. Vi har intressenter nu. Vi har kört tester ut till NCC, asfaltverk i Umeå. Vi pratar med SSAB. Vi pratar med LKAB som är intresserade av det här materialet. Det kan användas som aktivt kol också. Så viktigt. Men det är också så att det är en framtidsråvara för flytande bränslen, drivmedel.
även om inte vi gör det. Vi gör det första förädlingen nu och det är viktigt att kommersialisera, så man måste ju få in pengar för att kunna utveckla ett nästa steg. Det är nästa steg. Så black is the new white. Jag vet inte om det är en bra slogan. Igen, ser ni att det finns många fördelar med den här tekniken och vi är övertygade nu att vi dels får in nya ägare som kan hjälpa oss att ta det här företaget vidare. Både för att bygga anläggningar och det är också intressenter som ska använda materialet. Så att vi kör för fullt för att få testmaterial till olika ställen i både från Stockholm, Helsingfors framförallt just nu och även i Sverige. Och det intressanta är mot många andra anläggningar att vi kan använda allting. Jag kan nog säga det, vi tittar just på Cementas fabrik i Skövde nu för en test på det här. De är jätteintresserade för de har rivningsvirke, massor. Och det här kan man stoppa in i den här maskinen, man kan sönderdela ganska grovt, stoppa in i maskinen. Då kommer ut ett pulver som man sen kan pelletera eller köra rakt in i förbränningen eller cementugnen. Och det är väldigt svårt med allt annat bränsle. Så man möjliggör användning av väldigt mycket olika bioråvara. Och det här ska bara symbolisera att det finns en pryl till som kan kosta lite grann här på mitten. Men sen med transporter och så vidare så blir det mycket billigare än med vanlig pellets. För att den innehåller 6 megawattimmar per ton istället för 4,8. Och det här är liksom affärsmodellen för det här. Och vi tycker det är jättekul på Umeå Energi att det här rullar och går nu. Att det känns som att det tar steget ut i den kommersiella världen. Och vi räknar med att under hösten här har en del ägare som kan vara med och hjälpa till att utveckla bolaget vidare. Vi har samarbetspartner. Energimyndigheten har hjälpt oss med 27 miljoner i starten. Umeå Energi har satsat över 70 miljoner här. Så det kan kosta mycket. Det har hållit på sedan 2007. Uthållighet, vet ni, nya saker. Viktigt. Vi har andra intressenter som har varit med och hjälpt oss, som ni ser här. Och man deltar också i olika forskningsprojekt. Men det gäller ju att använda pengarna rätt där så att vi får tekniken ut på världsmarknaden. Och det här är några som varit intresserade. Nu ser vi näringsministern och så vidare. Så att, och lite övergäng. Här Anders Nordin som är en av delägarna. Och det här är vårt gäng som vi jobbar med nu. Tack så mycket.